Hej och välkommen till en ny video. I dagens video så fortsätter jag med de här kitten från Ludvika. Och det här är kittet för februari månad. Och där skulle man göra 3 olika utmaningar. Så att jag hoppas att du tycker om videon och du får jättegärna prenumerera på min kanal om du tycker om det jag gör. Hej! Hörrni, nu är det dags att öppna ett nytt paket från Ludvika. Och det är ju det här... De här utmaningarna som jag är med och kör. Nu ska vi se vad de har hittat på den här gången då. Hoppas att du har tittat på min förra video. De blir ju lite längre eftersom att jag lägger ut alla utmaningar en och samma video. Men kolla gärna på den om du har missat den. De här är jätteroliga. Och det här är ju då ett kit som man får utskickat. Och sedan så får man utmaningar som man ska vara med på och göra. Och man betalar givetvis för kitet. Vi ser. Nu ska vi se. Kolla vad fint. Åh, det är liksom så här folierat också. Jag älskar ju rosor, foliering och sen text så här. Kolla vilket fint kort. Nu ska vi se. Vad man skriver här då. Här har vi 2 Dice, ska vi se här. Hej Ida, vilka fina filmer du gjort om våra cyberkit. Jättekul. Vi vill bjuda på lite material till dig för att visa vår uppskattning. Jag skickar med några saker som du kan låta ut i någon av dina filmer längre fram. Hälsningar Gunilla Hellehak. Nej men, det var jättegulligt ju. Ja. Och det vet jag om att hon skulle göra. Så att jag är superglad över det. Men jättefint att få ett sånt här kort också. Och vad roligt att de har uppskattat mina filmer. Det blev jag jätteglad över. Så då har jag fått de här 2. Från NHH Design. Så har vi såna här skruvhål. Kan man väl säga skruv... Vad säger man? Skruvhuvuden. Har man här. Och sen så har vi din dag. Det var ju lite roligt. Din dag, den är väl ganska ovanlig tycker jag, som dice. Så då kan jag ju ha med någon av de här i min giveaway som kommer alldeles strax. Så det blir ju perfekt. Och här har vi då 2 olika kit. Ett av de här är det här vanliga pusselkittet som jag har köpt tidigare. Och ett är ATC-pusselkit, för de har börjat med ATC-utmaning också. Och det blir en utmaning för mig. Kommer Lilo här och prasslar vid sidan av. Det blir en utmaning för mig. För att jag gör inte ATC ofta. Jag har knappt gjort det. Och jag tänkte att det kan vara bra. Alltså en rolig grej. Och sen så kan det vara bra för mig att göra lite mindre format då. Eftersom att jag inte kan stå så jättelänge och sådär. Så att jag tänkte att det kan fungera och ha båda 2. Och sen så fick vi med. Vi fick med en gåva här. För att det hade blivit något fel med Fred. Det var som en kompensation. Och tycker man inte det var okej så skulle man kontakta i efterhand. Men vi har fått en gåva och det är väl helt okej. Om någonting har blivit fel. Jag tror att det var någonting med frakten. Så det är helt okej för mig i alla fall. Och här har vi då en härlig stencil från Studio Light. Och då har vi Essentials. Hör du, den där behöver inte du busa med. Det är den ska busa med den här. Så, ta bort den. Ja, här har vi i alla fall en jättefin härlig stencil från Studio Light Essential Mask. Och de kan ju vara roliga att ha liksom som stök i bakgrunden på något projekt. Så här ser man. Det kan se ut, det är lite kryss och det är lite plustecken och lite streck, lite bockar och lite så. Så det var helt okej för mig. Nu ska vi se vad som är vad. Här har vi... Cyberpyssel med kit, ja. Och här har vi ATC-kittet. Så jag tänkte att vi börjar med det vanliga kittet. Jag får se, beroende på hur utmaningarna ser ut, om jag kommer att göra... Jo, det kommer jag nog göra. Jag kommer göra en video med det här vanliga cyberpyssel-utmaningskittet. Och sen en video med ATC, för annars blir det alldeles för långt att titta på. Men titta här, vad roligt. Ska vi se vad de har hittat på. Jag tycker verkligen att det här är superkul. Så det vill jag jättegärna fortsätta med. Nu ska vi se om vi kan få bort den här plasten. Vi ska bara se vad gullig min katt är som sitter här bredvid.
Som vanligt så tänkte jag att jag går igenom grejerna först så att det blir liksom som en surprise för oss allihopa. Och sedan så kollar vi vilka utmaningar det är. Först så har vi en sån här MDF-skiva. Så det är väl något kanske mixmedia-projekt då som väntar. Och sen så har vi Timeless Flowers, Precious Marike, Marie kanske man säger, Fantasy Flower Corner. Och det här är Precious Marike då. Men jag tänkte, precis, det är den här då. Den här ser man ju väldigt bra hur den ser ut. Den var ju jättefin. Och har liksom ett hörn eller kanske, jag tänker om man stansar ut den och har liksom kanske någon bild eller någonting. Ja, vi får se vad utmaningen är. Oj, oj, oj. Här har vi en förvik kan man säga. Man ska väl vika kanterna på den här. I limegrön. Jag vet inte om det framkommer i kameran, men den är väldigt limegrön. Sen så har vi ännu en. Här är nog en liten box av något slag, skulle jag kunna tro. Okej. Okay. Och sen så har vi jättefina papper. Vi ska se de här. Och de här tyckte jag jättemycket om. Det är ju små bin eller getingar. Bin kanske det är. Och fjärilar och lite så på blommor. Och så på andra sidan ser den ut så här. Med en humla. Vad står det här? Be beautiful. Be you, men be beautiful liksom. Det var ju jättefint. Och sen det här tyckte jag om. Man ser här också. Åh, det här var jättefina färger. Och sen på baksidan ser den ut så här. Men kolla, massa bin. Vad gulligt. Och sen så har vi en sån här med honeycomb-mönster. Och faktiskt så vann jag i giveawayen som de hade på sin live på Facebook. Så att jag kommer att få en stencil, inte med honeycomb utan det var harlequin-mönster. Liksom. Sånt där mönster som jag tycker är superläckert. Så det var jättekul, jag var jätteglad. Så här ska den vara. Ja, så här har vi nästa papper. Och sen ser den ut så här. Det var mycket liksom detaljer att titta på. Superfina. Och sen så har vi då ett gult, krämfärgat kan man väl säga. Både kort, alltså en kortbas då som man kan vika. Och sen så har vi ett kuvert. Och sen så har vi en stencil från Dutch Dubadoo. Den här har man inte sedan tidigare så det var ju superbra. Och den här heter Small Leaves. Och det är A5 då. Small Leaves, så det är små små löv. Den var jättefin. Nu ska vi se hörni vad de har hittat på. För det brukar jag ju ta i början på videon. Ska vi se. Då står det att det innehåller kort och kuvert. En mask från Dutch Dubadoo. En die från Precious Marike. En MDF-tavla. En utstansad tändsticksask. Okej, jag kan inte säga det ordet alltså. Tändsticksask. Men jag ska säga det snabbt. Tändsticksask, då blir det jättekonstigt. En utstansad tändsticksask som ska byggas ihop och monteras. Okej. Okay. Och sen ska det vara 3 av 8 papper. Vi ska se var de kommer ifrån då. Från serien Hummingbees av Genius Art. Den var jättefin. Och så står det så här. Denna gången har vi tänkt att ni får jobba med era egna dekorationer. Grunden ska vara samma för alla. Men man dekorerar med det man själv har. Man får skapa dekorationer genom att använda sina dies, stansa, stämpla, klippa, riva, tjaka, måla, glittra med mer. Precis, så då är det väldigt mycket att man får använda det man har hemma. Så det är ändå kul. Utmaning 1 då. Då ska man skapa ett kort med stommen, kort och kuvert. Och det är ju de här två. Det ska finnas med av pappret ni fått på framsidan. Alltså någon av de här papperna måste det vara då. Eller alla papper. Det står pappren. Eller pappret. Det ska finnas med av pappret ni fått på framsidan. Och använd gärna masken. För att göra mönster med färg eller modeling paste. Så jag tar fram liksom det som är till den här utmaningen. Då ska vi se. Temat för kortet ska vara fika. Texten kom och fika hos mig ska finnas med. Samt en kaffekopp som ni antingen stansar, stämplar eller klipper ut själva. Okej. Använd gärna stencilen även på kuvertet så man ser att kort och kuvert hör ihop. Ja, men det var ju en rolig utmaning ändå. Då ska man alltså använda sig av någon av de här papperna antar jag. Det ska finnas med av pappret ni fått. Men jag tänker att man skulle kunna använda kanske alla och göra sådana stripes. Och göra det liksom som själva bakgrunden. Så att man får med det här fina, alla fina
detaljer, tänker jag. Det kan vara snyggt. Och sen så ska man ju ha modeling paste eller någonting liksom så. Så det blir bra. Och sen fika. Och sen en kaffekopp. Så då får jag leta en kaffekopp i mina gömmor och se vad jag kan hitta för någonting. Jag vet att jag ska ha en stämpel. Här har jag en som jag inte har använt än från Whimsy Stamps. Den går inte att få ner där. Och där har vi ju en kaffekopp faktiskt. För det står ju inte att ingen, en liten söting inte får vara i kaffekoppen. Så jag tänker att då kan det vara en rolig så här, kom och fika med mig. Det ska jag göra. Då kan jag använda det här också för första gången. För det har jag inte gjort. Ja, så det var första utmaningen. Sen utmaning 2. Då ska man använda den här då, lilla asken. Och då ska man skapa en tändsticksask. Och sen den vita delen blir det som är inuti. Och den gröna delen, jaha, det här är själva omslaget. Använd pappret ni fått i kittet till att göra asken fin på utsidan. Och lägg till egna dekorationer och om ni vill även en text på ovansidan av asken. Just det, så då ska man använda någon av de här papperna. Så det var ju bra. Då behöver man inte använda allihop på det där kortet. Då kan man använda någon av de här då. Ja, men det blir jättebra. Ja, så då tänker jag mig att man använder någon av de här papperna sen på ovansidan av asken. Så tänker jag att man kan dekorera kanske med en spetsbit. Med kanske någon flatbacks eller någonting som är liksom på ovansidan. Så det får vi se. Det var en rolig utmaning också tycker jag. Superroliga utmaningar än så länge. Sen så har vi nästa utmaning. Då har vi skapa en skylt med den här MDF-biten då. Och så ska man måla den och använda masken. Den här då till att skapa mönster i bakgrunden. Eller också, då får man göra som man vill. Klä den med pappret ni fått. Men jag tänker att jag skulle kunna använda kanske en bit av pappret och sen använda stencilen för att göra lite mönster i bakgrunden. Då ska vi se. Och skriv här bor och namnet på den ni vill. Dekorera med helt egna dekorationer så det blir en fin skylt som man kan hänga på någons dörr. Okej, då ska det stå här bor och sen ska det vara. Då får jag fundera på vem jag ska ge det här till eller ska jag sätta upp den själv. Här bor Solos design. Inte mitt pysselrum, vem vet. Men vad skulle man ha den här till då? En die från Precious Marike står det ju här. Stod det någonstans? Nej, det står inte någonting om den här. Men jag tänker att den här kan man ju använda givetvis. Och liksom ha liksom som stök kanske på den här skylten också. Eller på ovansidan av tändsticksasken. Tändsticksasken hörni. Så, det var väldigt roliga utmaningar och jag kommer igång med idéer på en gång. Det är något fel på mig. Nej men jag är ju sån här idéspruta tror jag. Jag bara kommer på nya saker hela tiden. Så här blev jag jätteinspirerad av. Så det ska bli jätteroligt att använda den här stämpeln för den här är helt underbar. Titta bara på de här. Det är liksom lite alla hjärtans dag som det faktiskt är idag. Men det här kan ju då vara fika kort istället. Så där. Men då tror jag att vi gör så här att i nästa video, nu när du fortsätter titta på den här videon så ska vi skapa med de här grejerna och göra utmaningen. I nästa video så kommer jag att lägga upp då ATC-kittet. Jag har skurit ut den. Så nu tänkte jag att jag ska använda mig av paper texture paste då. Vi får se om jag kan få till något bra med den här. Den har inte torkat. Jag har använt den på ett tag så då tänkte jag man vet aldrig. Då ska vi se. Då ska jag använda mig av den här stencilen då. Jag paste den här. Så. Och som sagt, det här behöver inte vara så himla perfekt. Nu har vi det. Nu vill jag ha lite grann här uppe. Och så lite här över. Så där, ungefär. Ska jag torka av det här på en gång. Den och sen så tänkte jag att vi skulle använda Golden Dust. Och då hade jag tänkt att jag skulle använda
här mönstren. Du bara lite så jag får lite guld med. Så. Så där, nu har det torkat. Då har vi lite guld där, tänkte jag, som skulle passa in i bakgrunden. Och sen så har vi lite vitt. Så nu har vi gjort det. Och sedan så ska det vara kaffekoppen. Och det är det jag funderar på, om jag skulle kunna ha den här kanske. Jag vill inte att den ska täcka den här, för det är så gulligt. Jag får se om jag ska använda den eller om jag... Oj, det var två stycken. Om jag bara ska ha en. Så jag får liksom som något att sätta mitt motiv på. Men det får vi se. Nu ska jag färglägga den här med Copic. Där hörni. Då har jag färglagt mitt motiv. Och sedan nu så tänkte jag att jag skulle ta den här dicen och skära ut. För då får jag en rund. Så det ska vi göra. Jag har tagit fram en sån här liten ram som jag tänkte att man kanske kunde ha bakom. Jag vill ju gärna ha så lite 3D-effekt på mina alster. Och så ha någonting mer där. Jag har den här man skulle kunna ha också. Den är inte ligga kvar där. Nu. Jag vill att den där ska synas egentligen, så jag tänker att man kanske kan... Lägga den lite med, så där man sen ser det där. Så. Och så sätter man den där. Då kanske inte blir så bra med ramen. Måste egentligen ha något mer där då som naturligtvis håller upp den lite. Jag får ha lite mer flats här. Jag älskar ju flats. Vi får se om vi kan ha den. Typ där. Och så sticker den där fjärilen upp där. Och så har man texten här. Liksom. Kom och fika med mig. Och sen har jag som sagt de här. Jag vill att de där ska synas. Man ska kunna ha macarons. Det är verkligen lite... Lite roligt. Sådär. Men man kanske ska ta någon annan. Det skulle passa någon. Inte den heller. Det skulle vara lite småroligt tänkte jag. Så lite macarons. Så lite... Här är något gult. Och här i det. Det är bara lite större tårtor och sånt. Nej. Oj. Det passar nog inte. Tror jag. Oj, oj, oj. Har jag som sagt de här nu så syndet. Kom och fika med mig. Eller den här. Det är bara den jag har. Jag har den här också. Det är verkligen kom och fika med mig. Men det är kanske rolig. Fast man kanske ska ta bort några olika fina passande flats faktiskt till det här kortet. För jag tycker att det blir bra. Och sen den här fjärilen som glimmar till det lite. Och sen skulle man ju ha den här texten som jag då har skrivit ut på min skrivare. Som jag tänkte jag kunde ha här nere. Så det blir lite ett enklare kort men ändå lite dekorativt liksom. Så gör vi. Så det jag började med var att använda Vintage Photo Distress Ink. Och inkade in kanterna på det här motivet. Och sedan så tog jag och limmade fast de här underbara flätsen med tacky glue. Och sedan så använde jag den här texten Kom och fika hos mig som jag sätter fast på 3D-kuddar för att få lite djup på kortet. Och
Jag har ju förälskat mig i Morsis Flats och kommer att köpa mer och mer under det här året antagligen. Och jag tycker verkligen att det finns så mycket olika användningsområden för de här flatsen. Man kan ju göra smycken med dem, man kan använda dem i miniatyrprojekt och man kan också använda dem på kort som ni ser här. Och jag tyckte att det blev supergulligt med den här kaffekoppen. Först så tänkte jag att det är ju helt fel modell eller vad man ska säga på kaffekoppen när den är liksom ovanifrån. Men när jag satte fast det på kortet så blev det ju helt suveränt faktiskt. Och de här söta små macarons och de här donutserna, alltså de är helt underbara. Så som vanligt så använder jag också Dina Wakelys Glossspray i vitt och stänker på mitt projekt så att jag får lite färgstänk. Det tycker jag alltid gör pricken över i:et på mina projekt. Och sedan så tog jag också och la på lite guld akvarellfärg för att jag tänkte att det skulle matcha då den här pasten som jag använde i början. Och sen så tog jag också Vintage Photo och la runt kanten på mitt kort och lite grann på den här vita pasten som jag la innan. Och sen så var det bara att göra klart kortet och sätta fast det på min kortbas helt enkelt. Och efter det så var det ju dags att dekorera kuvertet som man skulle göra också i den här utmaningen. Så att jag gjorde det så enkelt som möjligt. Jag använde lite scraps, bitar av det som var av pappret och limmade fast. Och sedan så på kortet så la jag till lite gloss accent som ni ser på en del av ovansidan på kakorna och macarons och i kaffekoppen. Så att det blänker lite extra där. Då blir det både blänk där och på andra sidan av fjärilen. Fjärilen tyckte jag verkligen gjorde en väldigt stor del i det här kortet eller på det här kortet. Och den här stämpeln var ju för gullig och det var jätteroligt att använda den verkligen. Och sen i slutet på den här videon då kommer det slutresultatet, alltså på bilderna och projekterna som jag har gjort. Så man kan se bättre. Men nu är det dags att ge sig på tändsticksasken. Jag har jättesvårt att säga det hörni. Men det är nästa utmaning i alla fall. Nu har jag fuskat lite grann och gjort själva asken. Vet inte om jag har gjort rätt, men jag har limmat ihop den så som jag tänkte att det skulle vara i alla fall. Och sen så tänkte jag att jag har asken som stöd här runt omkring. För den ska ju vara så här. Så frågan är om jag ska limma, men jag tror att jag ska sätta tejp faktiskt. Och så får vi öppna upp här. Så. Och så ska vi bara föra på lite lim också här. Då tänker jag, då borde det ju sitta bra. Ska vi inte limma fast den? Ska vi inte göra. Ska vi limma fast den? Och då tänkte jag, om jag har den som stöd så kanske det blir mest rakt och så, jag vet inte. Väldigt, väldigt limegrön färg på den här. Jag ska ju täcka den med. Jag tyckte inte färgen var så himla fin. Så jag ska täcka den med. Jo, jag använder det här pappret då. Det ser ut så här på baksidan. Jag vet inte vilken det jag tänkt. Jo, nu ska jag tänka här. Det var den här jag tänkte använda tror jag. För då syntes den. Och så syntes. Precis, jag ska ha samma. Den. De ska jag ha. Och sen har jag tänkt ha de här på kanterna. Och som vanligt så ska jag då inka in dem. Så de blir lite finare. Och jag använder Vintage Photo här också. Där tänkte jag att jag ska inka in den här också. Så den blir lite roligare. Kanske jag ska ta bort den här kommer på. Det är det när man inkar kanterna så får man ett helt annat intryck på saker och ting. Nu vart den helt plötsligt lite mer vintagegrön. Det kan vara snyggt. Faktiskt. Sen funderar jag på att ha lite på den här också. För den ska inte vara helt vit. Det tycker jag är tråkigt. Nu har jag inkat så att jag känner mig nöjd. Nu ska vi stoppa in den här igen så att det blir enklare. Så. Nu hade jag tänkt att jag skulle limma fast den här. Jag tror att den blir ganska bra. Eller har jag tagit för mycket? Ser nästan ut som det. Så ska det vara. Så jag ska ta min sax och se om jag kan klippa bort.
Det överflödiga. Då vart det bra. Men då måste jag vinka igen då. Där. Och frågan är om man kan... Jo, jag tror att det här är ganska tjockt så att det går då. Så där. Min första tändsticksask som jag har gjort, fast nu var det ju väldigt enkelt eftersom den var färdig, men ändå. Oj, upp och ner. Så, man har grejer i den. Nu ska vi se vad som stod. Skapa en tändsticksask och sedan så ska man använda pappret för att göra asken fin på utsidan och lägg till egna dekorationer. Och om ni vill, även en text på ovansidan av asken. Och som jag sa i början så var ju min idé att använda spets och någon sorts flatbacks. Så att jag tog en spetsbit som jag delade i två för att få en riktning till min focal point. Och min focal point, alltså det första man ser, är ju då den här flatbacksramen med den här texten. Sen så funderade jag hur jag skulle göra med dekorationen. Jag hade... en tanke om att jag ville ha någon cabochons eller någon dekoration i mitten på den här ramen. Så att jag tog fram min låda med alla mina cabochons och gick igenom dem. Och försökte se om det var någon som passade in i ramen. Och jag ville jättegärna ha det här trädet som jag tänkte skulle passa jättebra. Men tyvärr så fick jag det inte att passa. Så att jag övergav den idén. Och sedan så hittade jag ett hjärta istället som passade in i ramen. Så blev det. Och sedan så limmar jag fast det här bara enkelt med lanfanlim. Och gjorde det så enkelt som möjligt men ändå väldigt stilrent. Och som sagt, i slutet på videon så kommer det en bild lite närmare på hur den här asken blev. Men nu är det dags för tredje och sista utmaningen. Då har vi kommit till nästa utmaning och det är MDF-skylten. Och här är den ju så liten. Jag hade önskat att den var lite större. Men samtidigt så är det en utmaning att använda något mindre. Jag har tänkt att jag ska göra en liten skylt. Här bor Sacco, för det här är mina föräldrars hund. Det är brorsan till min Bailey. Och då har jag tänkt att den ska vara liksom den här storleken då, så att den passar in. Och sen har jag tänkt skära ut här bor och så hans namn då, Sacco. Jag tar ju fram den här stencilen från Finnaber med siffror, för jag tänker den kan ju passa in liksom där. Och sen så har jag också tagit fram de här, för det var länge sedan jag använde de här, men jag vet inte hur stora de här var. Det här är ju såna här transfer, jättefina som de släppte prima. Men som sagt, jag vet inte om de blir för stora för det här projektet. Ja, jag tror det. Så att den idén tror jag vi tar bort. I och för sig, om man vill ha lite grönt så kan man ju lägga på någonting av det här gröna. Vi får se. Sen har jag tagit fram lite olika dekorationer som man skulle kunna använda. Och sen har jag också lite olika såna här pappersremsor som jag har sparat i lite grönt. Jag har det här pappret också som vi fick i kittet. Och jag funderar på om jag ska göra liksom ett skrappalster här. Eller om jag ska göra ett mixmedialster. Det var länge sedan jag gjorde ett mixmedialster. Alltså när man går på med paste. Och... jag ska ta bort det här och lägga dit min målarmatta som jag brukar ha. För annars blir det så mycket färg på den här glasmattan. Så, jag lägger på ett lager här. Oj,
Kanske jag ska ha den lite rakare. Så. Jag har tänkt ta den där. Kanske man ska ta rätt pensel också, hörni. Nu körde jag ju på grönt här nu då. Så nu får vi se om jag kan ha det i bakgrunden eller hur det blir. Tänkte jag att jag skulle ta den här stencilen och göra lite nuffror. Tror jag kan bli bra. Och den här stencilen kommer från Finnabear och jag tycker verkligen om den här när det är olika siffror. Men här ser ni att till vänster så blev jag inte alls nöjd. Det blev liksom alldeles för tjockt efter varann, kände jag. Så att det man kan göra det är att man tar bort det med baby wipes. Och därför är det jättebra att man först har gessat så att man får liksom som en primer i botten så att det inte fastnar direkt. Men är man snabb med den här pasten så kan man oftast få bort det. Jag bestämde mig nu för att använda dem här. För det är så länge sedan jag använde dem. Så att jag tänker mig någonting sånt där. För att det skulle vara en dekoration här. Eller ja, jo här. Här blir bra. Se om det lyckas överföras. Men jag måste ta någon typ av skrapa. Moment of truth. En lite till där. Det är verkligen jätteroligt att använda de här deco-trends för att det är verkligen magiskt att sätta dit den där man vill ha den, skrapa lite grann och sedan så överförs det som ett som en tatuering typ på sitt projekt. Jätteenkelt sätt att få lite färg på sitt projekt. Det är en jättecool effekt faktiskt med bara enkla såna här decorations. Och sedan var det dags att börja designa min tavla. Jag limmade fast en liten bit scraps av det här pappret som vi fick med kittet också. För det var ju en av sakerna man skulle göra. Sedan så valde jag ut vart jag skulle ha bilden, texten och lite så. Och började välja ut mina metalldekorationer, lite kugghjul, lite blommor, lite så som jag tänkte skulle passa till den här välkomsttavlan. För det blev så att det här blev en välkomsttavla till mina föräldrar då, som de kan ha i hallen. För det här är ju deras hund, som jag sa tidigare. Så här har jag använt då en text, här bor. Och sedan så tog jag fram träbokstäver och formulerade då Sacco, som han heter. Och då tyckte jag det blev väldigt bra, för då syntes namnet väldigt tydligt. Och sedan så vill jag jättegärna ha med en nyckel på mitt projekt för att jag vet att min mamma älskar nycklar. Och jag tänkte just hemmet, nyckel, lite hall så där när man kommer in, det passar ju. Så sedan så använde jag mig av Heavy Body Gel och lite andra geller från Finnabear för att limma fast mina dekorationer. Och sedan som sagt så... Nu kanske ni ser att det har blivit någon förändring här. Jag la på lite grann med den här stencilen som vi fick. För att det försvann ju när jag täckte. För att den här är alldeles för liten för att kunna göra det jag hade tänkt. Och sen lite, när jag använde de här så försvann det liksom plats att göra på. Så därför så la jag lite grann där, där och där. För jag har ju lite under här så det syns ju ändå. Men det vart lite tyckte jag. Nu har det här torkat. Så nu ska jag låta det bara coola ner lite grann. Och sen så ska jag färglägga. Jag ska gå på med ett lager med vit gesso. Jag funderar på Emerald och Deep Turquoise för jag tycker att de passar bra ihop. Men sen testa kanske att lägga i lite True Yellow. Och det blev så att jag valde de färgerna och jag blev väldigt nöjd med de färgerna eftersom det passade väldigt bra med bilden. Färgerna som var på bilden. Och det jag gör det är att jag använder lite vatten eftersom
för att blanda ut den här färgen så att den inte blir så himla stark. Och sedan så torkar jag lagren eftersom innan jag går in med en ny färg. För att det inte ska, vad ska man säga, kugglugga ihop, utan att det ska lägga sig på varandra lite mer. Så det gör jag och använder min embossingfön och torkar torrt emellanåt. Sedan så använder jag också den här gula som en liten accentfärg kan man säga. Så att den största delen fick vara den här blågröna färgen, men en liten accentfärg av den här gula. Lite grann på blomman och lite grann på lövet och lite så. Eller fjädern är det ju. Och då tyckte jag att det passade väldigt bra med bakgrunden på kortet med Sacco. Och sen så kollar jag av hela tiden med fotot så att jag känner mig nöjd med färgerna. Så att det, vad ska man säga, går ihop bra med fotot hela tiden. Och att fotot verkligen kommer fram med de här färgerna så att de inte, alltså färgerna tar över, utan att fotot mer får tala. Och till sist så gick jag på med lite liquid acrylic i svart för att göra lite skugga. Och sedan så gick jag på med olika vaxer, och om jag minns helt rätt här så tror jag att jag använde Old Silver och den här guldtonen på vaxen från Finnabear och la det på olika ställen på detaljerna. Se hur det blir med bilden, för den talar ju mycket liksom. Jag tycker att det här är ganska bra. Så där, när jag satt den på en kartongbit, och sen så brukar jag använda min sån här om det är så att kartongen inte riktigt är så himla, då behöver inte kortet heller vara helt perfekt. Det ska ju ändå vara ett mixmedialster liksom. Jag vet hur det här laget så använder jag Dina Weekly Gloss Spray. Det får man, ska gå på med lite guld också. Det kan bli fint. Och det blev så att jag stängde med den här Dina Weekly i vitt. Och sedan så stängde jag också med guld. För att jag tänkte att det skulle passa bra ihop med själva tavlan och bakgrunden och detaljerna. Och då använde jag samma guldfärg som tidigare. Som ni såg i tidigare klipp. Så det blev min färdiga tavla, hörni. Till sist så limmade jag ju fast den här texten "här bor". Och det gör jag ju naturligtvis sist så att inte den blir nedstängt på något vis. Och här har vi den färdiga tavlan. Den här gav jag till mina föräldrar och de blev glada, så det var ju roligt. Så vi får se om jag kommer dit nästa gång, om den hänger i hallen. Så här har vi lilla Sackos tavla. Och här så har vi nummer 1 som jag gjorde. Kom och fika hos mig. Jag tyckte det var underbart gulligt med de här flätsen, måste jag säga. Och här har vi också det tillhörande kuvertet. Och till sist så har vi också den här lilla tändsticksasken. Tack för att du tittade på den här videon. Hoppas att du kikar in nästa video som jag gör. Du får gärna prenumerera som jag sa i början om du tycker om det jag gör. Och ta hand om dig där ute. Så ses vi nästa gång. Hejdå!